Hej, klockan 13.38. Det är tisdagen den 20 augusti 2024. Jag har tittat på den filmen som jag gjorde idag här. Jag har inte sett, jag har bara sett en bit än så länge som du ser. Jag spår tillbaka lite grann nu i och för sig, men jag har nästan bara sett så lite. Först var det väldigt dåligt filmat av mig. Jag har inte filmat för långt till höger, så texten längst till vänster går inte att läsa. Men det mesta går att läsa, väldigt dåligt att jag inte såg det. Tycker jag tittar i kameran och filmar. Och sen sa jag att den här järnvägen som är på den här bilden, den måste ju vara där Roslagsbanan går nu. För att ursprungliga bron, den ligger ungefär där den ligger nu. Och det är för långt, alltså där E18 går nu då. Men det är för långt från E18 till där de här pelarna är kvar. Men det här är de pelarna som kommer senare på filmen. För jag är nästan säker på. Och då kan man tycka, ja men den här bron, den skulle ju ligga där i E18-ligen. Nej, det här är inte den ursprungliga bron. Den ursprungliga bron var en flottbro. Utan det här är en annan bro. Som kom senare. Så det här är säkert... Jag är nästan helt säker på är där är bara pelarna kvar nu. Och det här är alltså Djursholm, Stocksund. Eller Stocksund är det i Danderyd. Djursholm ligger längre bort, men Stocksund hör det till. Och Stocksundet står det, men det heter Stocksund nu för tiden. Just det här kanske heter Stocksundet för det gör det kanske. Men området heter Stocksund. Och pelaren här längst bak, den ser man inte riktigt. Där är det ju ett hus nu. Där järnvägen går på den här bilden. På den här bilden. Och det här, nu hade jag tänkt på, nu ser jag det. Här är det ju elstolpar. Så här kör man som ellok. Hej Ludde. Ja. Men det är ju där samma sätt ånglok gick in innan då. Så här har det blivit elektrifierat. Den här bron här nedanför byggdes, det vet jag inte riktigt. För det här är inte den ursprungliga bron. För det här är ingen flott bro, det här är ju riktig bro man säger. Och som ni ser går det upp den här bron för båtar. Men inte järnvägen, den var ju ganska hög ändå. Men sen tyckte de att den var för låg då, och därför de tog bort den ska jag tro. Som jag berättade genom film förut också. Där är jag. Vad gör du Ludde? Ska du göra en kaffe? Där uppe ska inte du vara va? Nej. Ja. Hej då. Tack för att du tittat mina filmer. Jag är väldigt intresserad av motorhistoria och så här, och infrastruktur. Jag är intresserad också. Och maskinhistoria. Och historia i taget, men mest motorhistoria, maskinhistoria och infrastruktur. Därför tycker jag det är kul när man har veteranrall och sådär bilar. Det är kul om bilarna är så lika som möjligt. Det är ljud på våra fasett på paus. Ja. Märkligt. Ja. Jag tycker det är kul om man är på veteranrally. Det är kul om bilarna är så lika som möjligt som de var sen gammalt. Så man får se hur de gick och sådär. Nu kanske man ibland, även om man är exakt lika så kanske man inte får exakta fall. För att det är kanske är bättre bränsle och sånt nu för tiden. Och då är det inte säkert att det går bättre. Ja, det gör det väl ofta. Ofta är ju att grejer anpassas för det bränsle som var då. Så att jag har hört, det var någon som jag tittade på här som hade en massa grejmaskiner och hade någon Caterpillar 60 tror jag. Väldigt ovanlig i Sverige, stor gammal Caterpillar. Tror jag den där fall han sa. Och den hade ett problem med att det var för bra bränsle 98 oktan. Så jag skulle prova med 95. Men det, även det är mycket bättre än vad det fanns på den tiden. Det var från 1930. Där. Så det kan ju vara sånt. Det är ju justerat för. Det är bränsle som det är gjort för. Liksom. Det är som man kör fotogentraktor. Det kör man på bensin idag ofta. För att fotogen är så dyrt och svårt att få tag på. Kan man inte bara köra på bensin i stort sett. Men när man kör på bensin...
då kanske de går renare och bättre och så är man lite starkare. Samtidigt hörde det till för att de inte gick så rent utan blödde lite. Det var ju charmen det också. Och sen också blir jag mycket törstare på bensin. Och sen när man kör så här lättare körning, då kanske man ändå inte utnyttjar effekten. Utan man, det är bara att jobba tungt. Så då hade man hellre haft, om det var bild i fotogen och legeffekt hade man hellre haft. Och, normalt sett, så han drar mindre. Och sen bensinbanan ska jobba tungt. Och då kunde man ha lite, vad som man tänkte på kanske, man kunde ha lite bensin i fotogen så var han lite starkare, eller köpa bensin. Så vart han, hade man mer hästar. Fick man traktor med sig, men då var han ju törstigare också. Och förr var det stor skillnad på bensin och fotogen i pris. Alltså att bensin var mycket dyrare, fotogen var subventionerat. Men det var ju länge sedan, nu är det ju lika dyrt stort sett. Plus att den svårt att få tag på. Sådär. Och sen måste man ändå starta på bensin och fotogentraktor. Men den blir snålare på fotogen och klenare. Men... lite grann. Ja. Men det här måste alltså vara järnväg som byggdes 1885. Eller man såg klar 1886. Men 1880-tal i alla fall. Där, och det här är bilvägen. Och den går alltså längre österut än dagens E18 är det här. Hej då.